I en ljusbåge av det här slaget passerar på bråkdelen av en sekund ett extremt stort antal elektroner. Elektronerna som har en hög hastighet orsakar kollisioner med allt som kommer i deras väg och vi får en mycket het ljusbåge. Ljusbågen kan snabbt smälta i stort sett vilken metall eller metalllegering som helst. Den här metoden där vi smältsvetsar med en ljusbåge kallas TIG. TIG står för tungsten inert gas, där tungsten är ett gammalt svenskt namn för wolframmalm. Tungsten används i engelskan, medan metoden i Tyskland går under benämningen wolfram inert gas, WIG. Det är elektroden som är tillverkad av tungsten, eller wolfram som vi säger. Orden inert gas talar om att vi svetsar med en icke-aktiv skyddsgas. Med TIG-metoden går det att svetsa i stort sett alla metaller och metalllegeringar, såväl manuellt som maskinellt. TIG-svetsning används framförallt där mycket höga krav ställs på konstruktionen och används inte bara för tillverkning utan också vid reparationssvetsning. Förutom den mycket höga kvaliteten på svetsgodset ger TIG-metoden fördelar som en jämn och slät svets utan sprut och slaggbildning. En TIG-utrustning består av tre huvuddelar. Strömkällan, TIG-svetspistolen och ett gasskyddssystem. Strömkällan förmår att etablera en ljusbåge och vi får en sluten strömkrets. Genom skyddsgassystemet leds samtidigt gas fram till svetsstället för att skydda smälta och elektrod. Skyddsgasen strömmar ut genom gaskåpan som är fastsatt i TIG-pistolen. Här sitter också wolframelektroden fästad. Skyddsgasens huvuduppgift är att skydda smälta och elektrod från den omgivande luftens skadliga inverkan. Men ljusbågen skulle aldrig kunna brinna stabilt om inte en lämplig skyddsgas fanns i bågområdet. Den lättjoniserade skyddsgasen är också ett villkor för processen. Vid TIG-svetsning använder vi en ädelgas, för det mesta argon. Med argon får vi en stabil ljusbåge med en god kontroll på smältan. Argon finns till cirka 1% i luften och kan därför, jämfört med helium, framställas till en relativt låg kostnad. Även distributionen av argon har fördelar, som att gasen kan bulktransporteras i flytande form till storförbrukare. Ett miljövänligt alternativ är mison, en skyddsgas som består av argon med en tillsats av nitrogenmonoxid. Mison reducerar effektivt det hälsovårdliga ozon som bildas vid all TIG-svetsning. Därmed åstadkommer vi en avsevärt förbättrad arbetsmiljö för svetsaren. En annan ädelgas är helium, som ofta blandas med argon. Helium ökar energiinnehållet i ljusbågen, som medför ökad inträngning och svetshastighet. Den mest använda argon-heliumblandningen är Helon 70 med 30% argon och 70% helium. Det är med strömkällan som vi styr processen. Den är utgångspunkt för all TIG-svetsning. Den enklaste strömkälla vi kan använda är av den här typen. En likriktare med steglöst inställbart strömområde. Gasflödet reglerar vi med en ventil på TIG-pistolen och ljusbågen startas genom en lätt skrapning mot arbetsstycket eller en startplåt. Här får vi inte ha några höga krav på svetskvaliteten i just starten och avslutningen. Oh.
Den moderna industriströmkällan är naturligtvis betydligt mer sofistikerad och bjuder på en rad hjälpmedel och inställningsmöjligheter som både kan underlätta arbetet och förbättra resultatet. Den är ofta av typen dubbelströmkälla, det vill säga omställbar mellan växelström och likström. Vid starten av svetsningen löper vi alltid risken att få in volframstänk i svetsen. Detta undviks genom en slope-up-funktion som sakta ökar strömmen till inställda värdet. Slope-up-funktionen hjälper också svetsaren att smidigt hitta rätt läge. För att förhindra sugningar, så kallade pipes, i avslutningen av svetsen finns en slope-down-funktion som sakta sänker strömmen. Det finns olika sätt att tända ljusbågen. Ett sätt är att tända med hjälp av en HF-generator, vilket är den vanligaste metoden. HF används både vid växelström och likström. Med en nyare metod kallad lift arc placerar vi först elektroden mot arbetsstycket och när vi lyfter etableras ljusbågen. Vi får lättare att fixera startpunkten. Lift arc används bara för likström. För att kunna bryta upp det starka oxidskiktet på exempelvis aluminium och dess legeringar kan vi svetsa med växelström. Använder vi dessutom växelström i fyrkantvåg får vi en ytterligare oxiduppbrytande verkan. Med AC-balansen kan vi reglera mellan den oxiduppbrytande verkan och svetsens inträngning. Det vill säga, ökar vi den oxidbrytande verkan, minskar inträngningen och tvärtom. Att svetsa i tunna material medför svårigheter för alla elsvetsmetoder. Men genom att pulsera strömmen vid TIG-svetsning får vi en mycket bra kontroll på svetssmältan. Vi minskar värmedeformationerna och genomsvetsningen blir perfekt. I TIG-svetspistolen sitter volframelektroden fästad och här fördelas också skyddsgasen jämnt kring svetsstället. Elektroden, som finns i olika dimensioner, är antingen av ren volfram eller så är den legerad vanligtvis med toriumoxid eller zirkoniumoxid. Vi väljer elektrod beroende på strömart och strömstyrka. Elektrodens slipning har också stor betydelse. Exempelvis ska den här elektroden för likströmsvetsning ha en viss vinkel på spetsen för att ge ett bra svetsresultat. Vinkeln ökar med svetsströmmen. En elektrod för växelströmsvetsning ska däremot ha en rundad spets för att fungera bra. På TIG-pistolen finns en utbytbar gaskåpa. Den har till uppgift att jämnt fördela skyddsgasen över svetsstället och väljs efter elektroddimension. En gaskåpa med inbyggd gaslins kan i vissa fall ge ett bättre gasskydd. Gaslinsens riktade flöde står också bättre emot ett eventuellt drag vid svetsplatsen. Den höga temperaturen påverkar naturligtvis TIG-pistolen. När vi svetsar med högre strömstyrkor måste vi därför använda vattenkylda TIG-pistoler. Även svetskabeln vattenkyls. All svetsning medför risker. Det går att skydda sig effektivt och det är mycket viktigt att vi gör det. Vi får inte exponera huden i den starka UV-strålningen. Vi ska använda en ordentlig svetsoverall som inte släpper igenom någon UV-strålning. Knäpp ända upp i halsen. Vi ska använda handskar med en ordentlig krage som skyddar handlederna för ljuset. Naturligtvis använder vi en svetshjälm som väl skyddar ansikte, hjässa och hals. Hjälmen ska vara försedd med filterglas som effektivt skyddar ögonen. Använder vi en modern svetshjälm av den här typen slipper vi att ideligen fälla hjälmen upp och ner. Ett stort fönster kring filterglaset gör att vi bekvämt överblickar svetsplatsen. Detta i kombination med hjälmens ringa vikt eliminerar onödiga nackskador. För att vi inte ska andas in några skadliga ämnen använder vi ett ordentligt utsug kring svetsplatsen.
Kontrollera bara att utsuget inte orsakar för stark luftströmning. Det kan störa skyddsgasflödet. Innan vi kan börja svetsa ska vi göra en översyn av utrustningen. Alla anslutningar kontrolleras noga, såväl för ström som gas och eventuell kylning. Det är alltid materialet och fogtypen som avgör inställningar och val av skyddsgas och elektrod. Alla värden får vi ur tabeller. I det här fallet är det en ifog i låglegerat stål som ska svetsas. Därför väljer vi att svetsa med likström. I tabellen ser vi vilken elektrod och spännhylsa som ska användas. Strömstyrkan får avgöra till vilken vinkel elektroden slipas. När vi valt elektrod kan vi också välja storleken på gaskåpan. En enkel tumregel är att öppningen i kåpan ska vara 4 gånger elektroddiametern. När gaskåpan är på plats justerar vi utsticket. Det ska vara omkring 5 mm. Ett rätt inställt gasflöde är av största vikt. Ett för litet gasflöde orkar inte stå emot den omgivande luften och vi får en oxidation av smälta och elektrod. Har vi ett för stort gasflöde kan vi istället få turbulens som också skadar gasskyddet. Så här ska ett riktigt inställt gasflöde se ut. Olika fogtyper fodrar olika flöden. En yttre hörnfog släpper lätt iväg gasen och kräver därför ett större gasflöde. En kärlfog däremot håller gasen på plats och kräver därför ett lägre gasflöde. Rätt värde får vi ur tabellen. Vi gör först en inställning med regulatorn, men mäter för säkerhets skull även vid tickpistolen. Får vi en skäggbildning som den här på elektroden kan det vara ett tecken på att gasen blivit förorenad. Det har visat sig att fukt och oxygen kan diffundera in i slangen under stillestånd även om slangen är ansluten. Mycket små sprickor kan dessutom vara orsaken till förorening med oxygen från den omgivande luften. I samband med flödesinställningen låter vi därför gasen strömma ut för att tömma slangarna på förorenad gas. Skyddsgasen i flaskan har mycket sällan eller aldrig några föroreningar. Strömstyrka för det aktuella materialet och fogtypen är bland de sista inställningarna vi gör. På en provbit ser vi om slope-up och slope-down-tiderna ger ett tillfredsställande resultat. Innan svetsningen gradas materialet. Det får inte finnas några skarpa kanter. Vi rengör också med aceton eller T-sprit. För att fixera arbetsstyckena häftar vi på båda sidor. Tänk på att häftningen måste vara väl utförd. När vi svetsar tar vi fogen i 2 steg. Här börjar vi och tar först cirka 2/3 av fogen. Därför tar vi den sista tredjedelen i motsatt riktning. På det här viset slipper vi onödiga värmedeformationer. Vid tiggsvetsning använder vi frånsvetsmetoden, det vill säga tiggpistolen lutas från den färdiga svetsen. Lutningen ska vara 70-80 grader mot arbetsstycket. Använder vi tillsatsmaterial tillförs det från motsatt håll. Vinkeln bör vara omkring 15-30 grader. En bra tumregel är att ha en rät vinkel mellan tråden och tiggpistolen.
Gasskyddet kan skadas av felaktig lutning på tigpistolen. Är lutningen för stor kan luft sugas in i skyddsgasflödet genom injektorverkan. För att värmen ska fördelas jämnt i svetsfogen måste tigpistolen också hållas i rät vinkel, sett i svetsriktningen. Så här ska det se ut. Men för att kunna hålla tigpistolen på rätt sätt måste arbetsställningen vara korrekt. Så här ska vi sitta, ungefär 45 grader mot arbetsstycket. Tillförseln av svetstråden sker i intervall. Vi tillsätter ny tråd när smältan sjunker. Tillsätt tråden i kanten av badet. Var noga med att inte få ut trådänden utanför gasskyddet där den snabbt oxiderar. Om vi under svetsförloppet oönskat skulle få in svetstråden i elektroden eller doppar elektroden i smältbadet ska svetsningen avbrytas och elektroden slipas om. Tänk också på att svetsen måste slipas. När vi svetsar är det viktigt att vi håller en jämn båglängd. Båglängden påverkar värmemängden till svetsen, men omvänt jämfört med gassvetsning. Det vill säga, ökar vi båglängden ökar också värmen och vi kan förlora kontrollen över smältan som flyter ut. Materialet i den här kälfogen är aluminium. Ur svetstabellen får vi de nya värden som gäller för material och fogtyp. Vi ska också använda växelström och därmed en lämplig växelströmselektrod. Vid provsvetsningen märks en tendens till kraterbildning. Vi justerar slopdown-tiden som varit för kort. Så här ska det se ut. Slopdown-tiden är mycket viktig för att åstadkomma en hållbar häftning. Vid tillsats av svetstråd använder vi på kälfogen en lite annorlunda teknik. Vi håller tråden i överkanten av svetsen och låter tillsatsmaterialet droppa ner i smältbadet. För att få ett bättre stöd kan vi i vissa fall välja en något större gaskåpa och stödja på den så här. Det finns inga genvägar till att bli en duktig tigsvetsare. Övning är det enda som ger färdighet. Men med de tips och råd som du fått i den här filmen kommer du en bra bit på väg.